Riktigt bra boll. Och Kista-ledning 3-1. Ja, det kan bli slitigt om det blir såna dueller. Ja, men roligt att titta på. Ja. Där går attacken igenom för Karlskrona. Sakte går fram och missar romträff i nät. 3-3. Där slår Kista ut på längden och Karlskrona kopplar ett litet grepp här med 5-3. Grym plock där av Kusuma. Serven över 4-5. Ja, där nöter Karlskrona ner motståndet. Lite att få sakta och missa där. Hård smash på kroppen här som Jonathan inte klarar. Bra smash i fickan. Han hade nog gått ut där, såg det ut som Salberg försökte signalera till, men det var inte lätt för Nord att flytta på sig. Tror du att han hade gått ut? Nej, jag vet inte, men det såg ut som att Salberg skrek nej däråt Nord. Jag tycker de spelar väldigt bra nu, Karlskrona. De ligger på i heta, men frågan är om de orkar köra det tempot i matchen igenom. En bra häng där. Serven över 7-7. Och helt lika läge nu. 7-7. Och nya bollar på gång. Kista spelat upp så här tycker jag och kontrollerar sista bollarna ganska bra i tempot. Jag gissar att Kista-spelarna är lite snabbare i fötterna. Men Karlskrona har väl lite fördel i storlek och räckvidd. Den var nog lång där, men Nord tog backen på den. Och i flacken är Kisas indones skoningslös. Och så 10-7 ledning nu alltså. Det är ett litet ryck här. Det går snabbt, händer mycket på kort tid. Lång serve igen.
Salberg tycker. Det var som jag sa, jag tror att de gick ut så hårt och försökte höja tempot mycket. Och jag tror att de förlorade nog mest själva på det. Taktiskt sett så ska nog snarare Karlskrona försöka dra ner tempot mot sakta och försöka dra ner utan att de blir för passiva. Exakt, hålla också överläget men inte försöka gå in i flack och snabb. Nej, snabba racketspelet, ja. För där tror jag faktiskt att Kista på att det är vassare. Mm. 20 sekunder. 20 sekunder. Så 11-7 i pausvilan här då. I avgörande 3-3-läget i matchen. Och där trycker Dharma Kusuma ut, men det var ju Kista som hade den poängen. Ja, den ska han ha. Det var lite tveksamhet på längden där, tror jag, som bäddade för den smashen i nät. Bra teknik där vid nät. Brush som dödar. Snyggt där. Det känns som Kista-paret hittar varandra väldigt bra. Man växlar position bra där. Ja, bra flyt. Så det märks att de har spelat ihop sig lite, ser det ut som. Täcker upp varandra bra. Oh. Usch. Det är svårt att göra något på nätrullarna. Trillade verkligen precis ner över kanten. Rullar nästan inåt nät när den går över. Där kommer Salberg lite ur positionen. Alltså. Släppte den där. Lite konstigt. Han vill inte mer riktigt. Men det löses ändå. Och vi har en enpoängsledning nu för Kista. 11-12. Jag läser Salberg bra i sidled och går upp. En perfekt undanläggning där av Nord, och vi har lika läge då, 13 lika. Kommer Kista lite på defensiven. De kommer lite kort i de defensiva lyften där. Bollbyte på gång igen. Eller inte. Kanske. Vill visa att den är hel och frisk. Gås. Kändes som du nästan var på väg att segla ut den där, men sakta tog det säkra för osäkra där. Och bra smash i mitten där. Och ledning till Karlskrona alltså, 15-14. Det verkar ju precis lika jämnt det här som förra matchens siffror skvallrar om.
mycket som skiljer. Bra tryck i det. Hoppsmashen. Karlskrona snackade lite taktik där. Jag hörde inte vad de sa, men får väl se om det ger någon utdelning. Det var i alla fall Magnus riktigt bra med i växlingen mellan backhand och forehand. Avgör. Ledning här nu för 18-15, ja. Precis. Mm. Och det är som sagt lite fördel Karlskrona. Dålig serv där. Mm. Serven över 16-18. Ger Kista chansen här att torka sig lite och försöka ta sig kapp. Serv där. Och 19 nu för Karlskrona. Missar. Förivrar sig Jonathan Nord. Det är ju viktigt att behålla kylan i de här lägena när det närmar sig sett. Lite korta lyft där. Kort i defensiven och i Karlskrona tre stycken setbollar. Kommer Kusumas patenterade funkar. Reagera innan den har landat nästan. Ett klassiskt fint tryck det där i dubbel. Ja, så. Men han ändå gör den ju väldigt bra. Mm. Han sitter perfekt i hörn. Just därför det är lite fascinerande, tänk. Yes, den var långt inne. Men, jag vet inte om de kör om. De dömde lättare, ja, precis. Han som de tar dömde om. Lätt, ja. Den var ju 3-4 centimeter inne. Men det håller inte coachen i Karlskrona med dem, uppenbarligen. Det är väl rätt av domaren att döma lätt om han inte ser det där. Ja, visst. Så vi har en setboll till här för Karlskrona och går fram i 1-0 ledning i den avgörande matchen. Där Magnus inte riktigt med på svippen som var på håret, hur, om den hade varit lång. 20 lika läge. Mm. Okay. Karlskrona skaffar sig en till. Det var lite samma fint där som tillsattboll. Ja. Han kom innan. Ja, han precis. Tryckte ut den bra i korridoren där. Så. Mm. Kista inte han med. Gör något bra med den.
Och där missar Magnus på forehandsidan och Kista går upp i lika igen. Dubbelträff där och mycket riktigt dömer domaren för Karlskronas fördelar. Återigen en setboll alltså. Fantastisk duell som till slut vins av Kisa efter mycket bra spel från båda sidor här. En riktig pulshöjare här, kände jag. En riktig rysare det här sättet. Det var precis så jämnt som i förra mötet där. 22 lika nu. Mm. Ja, 23-21 blev det första set sist. Så ja. Att det är helt enkelt två jämna par. Nu är det nerv. Och där smashar Jonathan Nord ut på längden. Det är första setbollen då för Kista. Kusuma går serva för set. Och en bra serve som Magnus försöker trycka på. Han förivrar sig. Det är lite nerv där. Och, som sagt. Och ändå såg det ut som han försökte möta den lite underifrån. Men den var riktigt bra. Precis. Alltså han var nog sugen på den också. Så kanske den var snäppet kort. Och då, exakt. Det är ju kanske kort lite medvetet också när det är de där lägena. Det är svårt i ett sånt läge att släppa ja, bollen. Ja, det ska mycket till man, faktiskt. På med adrenalinet där och försöka göra något bra med serveturen. Ja, då efter många räddade setbollar där så är det då Kista som tog hem första setet den här gången i matchen och skaffat sig en liten fördel i matchen. Ja, det är lite som avgör. Ja, små marginaler. Verkligen. Ryan. Ja, då är coachningen klar och taktiken klar inför andra set. Och andra set. Sakti Kusuma börjar serva. Spela. En grym undanstyrning där. Och Sandy på smashen precis där han vill ha den. Ja, riktigt snygg känsla i den blocken där. Svår vinkel då. Han missar
Det är 1-1. Men det känns positivt det här. Första bollarna för Kista ändå. Gått in, tagit med sig lite av tempot från slutet av andra set. Där försöker sig Jonathan på en backhand. Kanske lite fel slag i den situationen. På ett så pass högt lyft. Grym. Det är fantastiskt bra där att gå framåt hela tiden. Och Salberg utmanar ju där ju, men det... Precis. Aj, där missar han. Det kändes som han hade guldläge där. Ja, den ska han ju ha varje gång. Mm. Men så att vi har 3-2 läge. En fantastisk dropp där, dold av Sakten. 4-2 läge, men det känns ju som att Kista spelar väldigt bra nu. De två poängen som de har fått har haft bra lägen men missat själva. Så att Karlskrona behöver nog spela upp så här om de inte ska förlora i två raka. De här drar Kusuma ut rejält på diagonalen. Usch. Olycklig. En olycklig ramträff där och vi har 4-4. Just nu känns det 5-4 där. Just nu känns det lite som Kista både vinner och förlorar bollarna. Det är de som styr. Det är de som styr och äger matchen, och det är de som missar själva de poängen de har förlorat, och det är de som sänker själva de har vunnit. Medan Karlskrona kör mer jämn stabilitet där. Ja. Men det är som sagt, det är ju oftare det laget som ligger på mest som vinner i herrdubblarna. Ja. Absolut. Där försöker sagt trycka lite flack där. Man blir för tajt så sitter i nät. Perfekt servitur. Och en perfekt smash. Det är 7-5 alltså. 7-5. Och igen nätet där. Svårt att svara på en sån. Ja, visst. Jag tycker Sakti gör lite för mycket singel ibland, att han inte kryper fram på nät. Han står lite långt bak och istället för att attackera. Men det är svårt att ställa om i singel och dubbel där. Jag tror jag lät som senare gick, men det kanske inte gjorde. Inget racketbyte igen. Thank you.
Och vi har lite svett på banan som behöver torkas. Så vi inte får några fler knäskador i den här matchen. Så det är fortsatt jämnt alltså. Enpoängsledning nu till Kista. Och 1-0 i set alltså. Via nät igen. Och en smash i mitten. Alltid en bra säker dubbeltaktik. Och sätter den i mitten. Väldigt svårt att göra något farlig retur på dem. Kommer nätrullaren vid fel tillfälle? Nätrullar även på servarna. Men då är de inte lika bra. Nej, precis. Där tycker sagt att han gjorde lite fel, att han gick på den bollen kanske, skulle släppt den till sin partner. Och det är lika läge. 9-9. Och en lång serv som är allt för lång. Där gör sig Magnus stor vid nät och porren följs åt här. 10 lika och spel om vem som ska gå till setpausen med ledning. Återigen en bra duell. Missar Sakti. Halkar till lite. Och det är Karlskrona som tar ledningen i pausvilan här. 11-10. Ja, det får se hur det här går då. Ja, det är faktiskt väldigt svårt tippat, känner jag i alla fall. Jag vet inte vad du tycker. Men... Ja, det är... Det känns som om Kista har ju den lite högre nivån tycker jag i spelet. Men samtidigt känns det som om de är lite mer misstag där också från Kistas sida. Så att, ja. 11-10 spelar. Som där går upp och romträffar. Bakom ryggenslag av Magnus där är svårt att göra tillräckligt bra för att hålla bollen vid liv. Ramträff igen. Det är riktigt med snabba racket rörelsen här. Vi har tvåpoängsledning igen till Karlskrona då. 13-11. Riktigt bra. Härlig boll. Bra dueller i den bollen som Karlskrona till slut trycker ut i sidled, flakt. Jag håller med dig om det när du säger att Sakti
ha lite singel i sig där, för det var två bollar nu, eller vid två tillfällen i den här bollen som han egentligen ändå vänder det defensiva läget, ja. Men tar ändå ett steg tillbaka så nästa boll blir ändå ett lyft. Precis, istället för det här positiva liksom, tänket att, precis. Att committa sig mot nät. Ja. Han vill gärna ta mitten där och vara med. Stoppar och tar ändå ett steg precis, tillbaka. Precis, och vara med bakåt där. Lite singelfotarbete där. Ja. Det här är bra. Det är ju tvärtom kan man säga då med hans partner Kusuma som verkligen tycker jag verkligen går fram och så fort han får överläget där så vid nätlägna så går han verkligen fram och hugger. Och där tidigt. Där. Missar sakta ut på sidled. Och Karlskrona behåller sin tvåpoängsledning. Där går ut. Serven över 14 15. Sakt till serva för reducering. Till slut blir det kortare och kortare plockar. Ja. Ja, det hjälper inte att slänga sig. Serven över 16 14. Så 16 14 alltså. Där såg vi den bollen också i början där att Kusuma verkligen gick fram och precis. Dominerade vid nät där, ja. Som byggde lite bollen, men sen lyckades ändå Karlskrona vända det där och ta hem det när de fick överläget. Det är bra. Bra offensivt spel av Kista. Räddning. Missar. Ja, och där missar Kusuma plock. En riktig rysarboll där. Mm. Och tvåpoängsledning igen då för Karlskrona här. Som håller sig med en nos framför. Drick- och torkpaus. Där missar Magnus. Vi har ett poängs underläge nu igen. Så att får se om Kista kan jobba sig kapp här. Eller om Karlskrona behåller sitt lilla försprång. Där
sagt avgör Karlskrona och behåller sin 2-poängsledning. Via nät blir naturligtvis svårt att kontrollera för motståndarna. 17-18 läge nu. Riktigt dåligt slag av Sakti där som mitt i gapet. Bädda för 19-17 nu då. Två bollar från reducering i matchen. Där tyckte jag också att Sakti borde gått fram och varit lite mer aggressiv istället för att backa hem där och ge dem chansen. 18-19 nu. Viktig boll här. 19 lika eller 20-18, det är frågan. Ja, där. Precis där han var med. Miss och två setbollar då för Karlskrona här. Att ta det här till förlängning om matchen. Där missar Sakti igen. 21-18 vinner alltså Karlskrona det här med. Och vi går till sudden death-sättet. Ja, matchen kan väl inte bli så mycket jämnare. 3-3, 1-1, 0-0. Ja, så frågan är vem som vill mest här kanske. Ja. Eller orkar mest. Utan att för den saken skulle bli för ivrig. Och vill jag avgöra för snabbt, för det straffas ju också ganska ofta. Precis, det gäller nog framförallt för Sakti att höja upp sig lite här och inte missa de där enkla precis bollen. Hålla bollen i spel och spela in sin partner kanske lite mer i bollarna också. Det känns inte riktigt som när man varit uppe på sin högsta nivå här nu i slutet. Sådär. Precis. Det, får se om man kan nå dit. Det kändes som i slutet på första där och i början på andra, då kändes det som att man var på toppen där. Mm. Sen har de dalat lite grann, men det är som sagt, det är helt jämnt. Så ja. Får avgörande set. 0-0. Och se vem som har flytet här i sista set. Börja med bra vilja från Kista, såg det ut som där. Verkar fokuserade. Bra längd där på plocken från Sakti. Och där får Kista ett jätteläge efter en lång duell. Ja, och drar den i nät. Där. Den ska han ha. Ja, en spännande boll. Ja, verkligen. Bra defensiv där. Ja.
kör vi med en ny boll här. Får vi se hur den går. Är Karlskrona nere i parterr flera gånger om. Mycket men, vilja där från båda sidorna. Reder ut det och skaffar sig ledning i 2-1. Karlskrona får hemmahjälp att torka banan. Ja. Emily som supportar sina kamrater. Karlskrona då i avgörande sista 11 poängen. Den är ut på längden igen och det är 3-1. Där gick det inte även om man nästan lyckades med samma bedrift som håller den där vid liv. Men med 1-1 läget där. 2-3 alltså. Kisa server. Ja, där blir sagt det är utmanövrerad i flacken. Hinner inte med fram där. Så. Men ser ju uppenbart här nu att Karlskrona ser ju då Sakti som lite svagare delen av Kisa-laget och de försöker ju hålla sig på hans sida i slagen hela tiden och Salberg försökte kanske få mycket där och slog ut dem istället på sidan där för alltså het och lägga den på den kanten. Perfekt dropp där av Sakti. Och det är helt jämnt. 1-1, 4-4 och 3-3 i matchen. Kan inte bli jämnare. Nej. Där missar då Jonathan Nord i flackspelet och vi har först 5-4 läge då och Kista
kan om de tar den här gå till sidbytet med en mini-mini-ledning. Där hinner inte Magnus mer riktigt i facken. Och vi har 6-4 och sidbyte. Kista leder. Jag tror han verkar där i tanken, Salberg, men alltså. Han ja, men såg ut som han var redo för den, men han inte. Ja, precis. Ja, han gick ju ner där, men ja. Svårt, de kommer ju ganska snabbt där. Ja, verkligen. Han nuddade den i alla fall. Får vi se här vilka taggar till bästa de sista bollarna här. 6-4. Spela. Ja, det känns fortfarande lika osäkert att tippa på vem som kommer ta hem det. Ja, precis. Det räcker med några bollar åt ena eller andra hållet här i början. Så ja. Är det ju ganska stor skillnad. Och där spelar han ju så rätt och är med där, men drar den i nät och vi har 5-6. Frustrerande där när han känner att han har den och så inte riktigt lyckas avsluta det som han vill. Nej, fast vi är ändå rätt att köra den visst. Positivare attacken där vid nät. Där sakta inte med i fötterna riktigt där heller och vi har lika 6-6. Ja. Ja. Nu det gäller. Det är inte många poäng kvar i den här matchen. Nej. Där gick bollen sönder, såg det ut som. Den fransade upp sig där. Och det gör att Sakti antagligen en faktor till att han missade det trycket. Och vi har Karlskrona-ledning alltså. Får vi 6. Det gick fort där. 3 raka. Verkligen. Efter sidbytet. Nätrullare. Och och en räddning nerifrån golvet. En förivring av Norda, va, som ger oss 7 lika. Ja, det är små marginaler. Och den för hög var serv ganska där långt ut. Mm. Alltså det var högt. Ja, jag tyckte det. Ja, han är inte C-serven där. Nej. Men det var ingen servdomare som protesterade. Nej, jag menar själva bollbanan var lite hög. Jaha, ja. Men det... Ja, 8-7 alltså. Och 9-7, det är ju ett viktigt läge, som sagt. Nu är det ju så liten marginal, som tar Kista den här poängen så skaffar de sig 4 matchbollar. Men den var Solberg med bra på. Ja, en poäng skiljer. Det är stor skillnad nu på vinst eller förlust. Det blir lika läge eller matchbollar. Och där blir kort retur där. Ja.
jättebra där och det är två matchbollar nu. Mm. För hela matchen och för den här delmatchen för Kista. Och publiken börjar lukta Kista seger här, va? Oh. Oh, en enorm plopp där. Ja. För ett nästan omöjligt läge. Tar Kista då till 11-8 och vinner alltså match. Lagmatchen här med 4-3 mot Karlskrona. Riktigt spännande avslutning här nu. Ja. Som sagt, det är väl bra för hemmapubliken här. Ja, verkligen. Få en skön seger i en så pass enormt jämn match som det ändå var. Och jag och Olivia tackar väl för oss här i Kista. Och hoppas att vi får höras vid igen i nästa hemmamatch. Tack för oss då. Ja, tack.